Vi har odlat potatis i 32 år, min fru och jag. Och vi har levererat till Felix. Inte alla? Nej, vi har ju själva ätit någon. För det är ju gott med potatis. Ja. Kokta och stekta. Ja. Mos och gratäng. Ja, just det. Och pommes frites. Ja, och så pommes frites. Strex. Strex, ja, var det ja. Ja, det var det ja. Och det? Ja, nu gör man ju sådant. Det är nästan alla potatisen. För det tycker folk om. Så det blir strips alltihopa? Ja, det blir.